på er allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Det var 3 veckor sedan typ som jag satt här hemma i min lägenhet och spelade in en video till er. Det känns väldigt ovant måste jag säga, men jag är så taggad. Och idag så ska jag visa er allting som jag köpte nu när jag var i Thailand. Och jag kom hem igår kväll. Och jag har precis varit iväg i skolan och haft typ en redovisning. Så det var full rulle från början, men nu är jag ledig en vecka så det är asskönt. Nu tänkte jag faktiskt göra en haul och visa er allting som jag köpte under tiden jag var i Thailand. Det mesta köpte jag när jag var i Bangkok, vilket var de 2 allra sista dagarna i Thailand. Sen har jag väl köpt lite sådär smått och gott under tiden som jag var där på öarna och så, men som sagt, det allra mesta köpte jag i Bangkok. Det är inte mega mycket grejer måste jag säga, men det är väldigt... Jag är väldigt nöjd med allting. Och jag har köpt en hel del annat också som är presenter till folk. Så det kommer jag inte visa. Jag tänkte att jag kan börja med att visa alla armbanden jag köpte när jag var i Thailand. För jag och Lina, vi gjorde så här att vi var ju på 6 ställen totalt. Och det var Rayleigh Beach, Koh Lanta, Phi Phi Islands, Phuket, och på Phuket så var vi på 2 stränder och sen Bangkok, så det blir 6 ställen. Det finns såna här klassiska Thailand armband. Jag vet inte om ni ser här, men jag kan lägga in ett klipp där ni ser lite mer noga. Såna här armband säljs typ överallt i Thailand och de kostar väl typ 10 kronor styck ungefär. Och vi tänkte vi köper ett sånt armband på varje ställe vi är på. Så då kan jag ju hala dem först. Jag har ett armband som kommer ifrån Rayleigh Beach. Det är detta. Och det är då det allra första stället vi var på. Så det har suttit här i 3 veckor. Sen var vi på Koh Lanta. Då köpte jag detta armbandet. Sen så var vi på Phi Phi Islands. Och då köpte jag detta armbandet. Och även detta armbandet här i mitten. Jag vet inte om ni ser, men det är en liten silverdiamant typ. Sen så var vi i Phuket. Och då köpte jag detta armbandet och även detta armbandet. Sen har jag även 2 band på mina fötter. På det ena så är det små rosa snäckor och det köpte jag i Phuket. Och det andra är det små dödskallar och lite allt möjliga. Alla möjliga olika slags pärlor och det köpte jag på Phi Phi Islands. Så, då har jag halat mina små armband. Väldigt onödigt egentligen att hålla dem, men jag köpte ju trots allt dem i Thailand, så ja. Då tycker jag att vi sätter igång och börjar med resten av grejerna som jag köpte. Det allra första jag köpte i Thailand var ett par svarta shorts. Om ni tittar på min Phi Phi Island-vlogg från Thailand så hade jag på mig dem där när jag var ute och festa. Men de blev helt förstörda efter den kvällen, alltså det var ju jättedålig kvalitet. Nej, jag köpte inte dem på Phi Phi Island, så jag köpte dem på Rayleigh, men jag använde dem på Pippi. I alla fall, så de slängde jag i Thailand. Men de köpte jag i alla fall först. Efter det så köpte jag detta linnet. Detta linnet det köpte jag på Phi Phi Islands. Jag använde det en hel del i Thailand. Ni har nu fått se det i ganska många vloggar. Men det var en stor favorit där nere. Gulligt vitt linne helt enkelt. Lite såhär chiffongtyg. Och det kostar väl cirka 60 kronor typ. 50 kronor kanske. I Phuket. Så gick jag och Lina in i en liten affär som påminner typ om The Body Shop. De sålde massvis med liksom skönhetsprylar till håret, till kroppen, liksom allting. Och där köpte jag den här lilla saken. Och det är en stor burk med en kroppsskrubb helt enkelt. Som ska dofta granatäpple. Den luktar inte riktigt, men den är sjukt bra. Alltså skrubben är rejäl. Och man känner verkligen liksom kornen, eller vad man ska säga. 60-70 kronor. Så den är jag väldigt nöjd med. Och sen på en liten marknad i Phuket så hittar jag ett stånd med mängder med MAC-smink och andra märken. Alltså det var fake-smink då helt enkelt. Men jag tyckte det var lite roligt, så jag köpte helt enkelt ett fake MAC läppstift. Och detta står att det är färgen Reviving Rose A05. Och det är en jättefin, bara helt naturligt rosa färg. Och detta kostade cirka 40-50 svenska kronor.
Som sagt, fake MAC. Inte jättepigmenterat, men det är ändå liksom väldigt fint på läpparna tycker jag. Väldigt naturligt och ja, tyckte bara det var en rolig grej att köpa. Så kan jag lite snabbt visa er mitt nya mobilfodral. Detta köpte jag i Bangkok på en marknad som heter Chatuchak, som är en gigantisk marknad med typ allting mellan himmel och jord. Och detta var faktiskt det enda jag köpte på Chatuchak till mig själv. Allt annat jag köpte på marknaden var liksom presenter till folk. Men det ser i alla fall ut så här. Det är ett sånt här flip grejsimojs. Och när man stänger så visas klockan där helt enkelt. Och ja, väldigt praktiskt och bra. Och denna kostar väl kanske 40 kronor. Sen går vi vidare in i Bangkok. När jag var i Bangkok så gick jag och Lina bland annat in på en shoppinggalleria som heter Central World. Och jag tror att det är Thailands största shoppingcenter. Det var gigantiskt och vi gick där en hel dag. Alltså en hel dag. Så ja, jag var inne i en affär som heter XXI Forever. Det är helt enkelt en affär som samarbetar med Forever 21. Och de hade jättemycket fina kläder. Men det jag hittade, det var ett jättegulligt linne. Och jag har faktiskt kvittot kvar här till och med. Som kostade 700 baht, vilket är 175 kronor typ. Och det ser, det ser helt enkelt ut så här. Det är jättegulligt, litet enkelt linne med svart och vitt blommönster. Lite spetsdetaljer här framme och lite knappar. Lite volanger där nere. Hur gulligt som helst och som sagt. Ungefär 175 kronor, så det var inte jättebilligt, men det var ju ändå liksom från Forever 21 och det var rea på den. Det står att den har kostat 990 baht och jag fick det för 700, så vilken rea. Inne på Central World så var jag också inne på Topshop och där hittade jag två söta par trosor. Och här hade jag också kvitto. De kostade 174 baht totalt, vilket är cirka 45 kronor typ för båda dessa trosorna. Det var rea på dessa också, så det var därför jag köpte dem. De första ser ut så här. Jättegulliga. Och de andra, de ser ut så här. Sen kan jag faktiskt snabbt hålla en liten random grej också. Detta var en present jag fick av Lina i julklapp. Jättefin ögonskuggspalett ifrån Viva La Diva. I den här nudie sakemojen. Och denna paletten har 11 stycken superfina färger. Jag är helt kär i denna paletten och det är en jättebra budgetpalett ifall man är ute efter en sån. Och den har både skimriga och matta färger. Väldigt så här nude nyanser. Och en svart. Så ja, denna fick jag som sagt i julklapp av Lina och jag är jätteglad över den. Så yay! Så var jag också inne på Boots på Central World i Bangkok. Och Boots har jag hört talas om och det var jättekul att hitta den affären. För de säljde jättemycket roligt smink och det var jättebilligt. Och de säljde bland annat Revlon till ett väldigt billigt pris. Jag köpte först ett Revlon Lip Butter. Jag har redan ett sånt här i en annan färg. Men nu köpte jag den i färgen 047 Pink Lemonade. Och detta läppstiftet är helt enkelt i en jättefin färg som jag är helt förälskad i. Alltså, nej, jag pallar inte ens. Sen köpte jag även ett annat läppstift från Revlon och detta är en lite mer rödaktig rosa färg. Den är inte helt röd, men ja, den går ju definitivt i en röd ton. Och det ser helt enkelt ut så här och det är jättefint och det kostade också cirka 50 kronor. Så det var jättebilligt inne på Boots och jag är så glad att jag köpte dessa. Jag är ju en läppstiftoman om man säger så. Jag tycker väldigt mycket om att shoppa just läppstift för jag tycker det är så fint. Och förlåt att fokus går ut och in ur mig hela tiden. Och inne på Sephora. Fin påse Maja. Jättefin. Fokus! Inne på Sephora så köpte jag inget mindre än en Stila in the Light palett och denna var på så sjukt mycket extra pris, så alltså rabatt, så det var helt sjukt. Den hade kostat, vad fan hade den här kostat? Den hade kostat typ 1,5 baht, vilket är
ja, kanske 400 kronor. Men jag fick den för 500 baht, vilket är cirka 170 kronor eller något sånt. Alltså förlåt min matte, jag är jättedålig. Ifall ni nu har koll på hur mycket man ska dela baht på, så kanske jag räknar lite fel. Men jag fick den för sjukt bra pris helt enkelt, och jag kunde bara inte låta bli. Det enda jag tänkte när jag gick in på Sephora och alla dessa sminkaffärerna i Bangkok var typ, jag ska inte köpa ögonskuggspaletter för jag har alldeles för mycket redan. Men jag kunde inte låta bli när jag såg att den var på så mycket extra pris. Det gick bara inte. Och ni känner väl alla igen den här paletten. Det är helt enkelt Styla in the Lights palett med 10 stycken skuggor som är jättefina. Och som jag älskar och kommer använda som en dåre. Även inne på Sephora så köpte jag Erase Paste Concealer ifrån Benefit. Och den här kostar väl kanske, jag tror den kostar 1000 baht. Nej, var det så mycket? Jo, 1000 baht, vilket är typ 270 kronor. Jag köpte den i den ljusaste färgen, vilket är number one fair. Och det är en liten söt burk helt enkelt med en ljus liten concealer som jag har hört ska vara väldigt, väldigt bra. Så jag är väldigt excited över att testa den faktiskt. För min favorit concealer börjar ta slut. Den ifrån Maybelline New York. Den H2Wine concealern. Så jag tänkte jag testar någonting nytt helt enkelt. Så jag köpte helt enkelt Erase Paste ifrån Benefit. Och sen så köpte jag även ett nagellack, om jag inte minns fel, på Sephora. Men det är inte här, så jag har ingen aning var det har tagit vägen. Det ligger någonstans i min resväska. Jag kunde ju inte låta bli att gå in på Victoria's Secret. Och där köpte jag inte mindre än en liten söt parfym. Sheer Love-parfymen. Den kostar typ 600 baht. Så den kostar kanske 150 svenska eller något sånt. Den luktar jättefräscht och gott, och det är en sån här perfekt liten parfym. Jag kan ha med mig den när jag reser till exempel och sånt. Luktar jättegott och jag är jättenöjd att jag köpte den. Jag köpte 2 par Converse också på Central World i Bangkok. Jag passar på helt enkelt för det är mycket det är mycket billigare med Converse i Thailand. De kostar typ 300 svenska kronor. Och detta är ett par vita Converse, låga. Helt vanliga, jättefina. Sen så köpte jag även ett par likadana i svart. Och de ser helt enkelt ut så. Låga, svarta. Superfina. Och de kostade också cirka 300 svenska. Sen så var jag faktiskt inne på H&M också på Central World. Och där köpte jag faktiskt ett par nya svarta jeans, för jag har inga svarta jeans överhuvudtaget och det är ganska viktigt att ha, känner jag. Dessa kostade 999 baht, vilket är cirka 250 kronor kanske. Och det är helt enkelt ett par svarta jeans med ja, låg midja. Och så går de bara så smala där nere. Gud vad jag är fin då. Det går väl inte att visa så mycket bättre. Helt vanliga svarta jeans som är väldigt bra att ha. Sen så köpte jag även ett par gosiga små tofflor inne på H&M. Som kostade 699 baht. Och det är väl kanske 100... någonting, nästan 200 kronor typ. Och det var dessa. Som ni märker, eller som ni hör, så är det typ lika dyrt på H&M i Thailand som det är hemma, men whatever, det var samma sak här. Jag hade typ pengar jag behövde spendera, så jag köpte liksom dessa, för jag fryser om fötterna här hemma i Sverige, och när jag bodde hemma så använde jag alltid mammas innetofflor, och sen jag flyttat hemifrån så har jag inte haft några egna, så jag slog till och köpte dessa jättegulliga rosa med en liten rosett och helt fluffigt inuti, och jag är jätteglad att jag köpte dessa. De kommer vara jätteunderbara. Det var faktiskt allting som jag köpte i Thailand, för jag har en påse till här från Sara, men det är presenter. Så. Det var allting jag köpte till mig själv när jag var i Thailand. Liksom väldigt mycket småplock, jag köpte inte mycket kläder eller så, utan liksom jag hittade lite fina grejer lite här och var och köpte liksom. Och jag passade på att köpa Converse som sagt, för det var typ det enda jag hade som mål att köpa där.
Och sen hittade jag ju en hel del smink som jag inte kunde låta bli att köpa. Jag är jättenöjd med allting som jag köpte i Thailand. Och jag vet inte om jag sa det, men jag har haft en fantastisk resa. Och jag ska göra en Prat med Maja-video där jag berättar mer om resan. Och om våra olika resmål och hur det var där. Och ja, jag ska helt enkelt göra en Prat med Maja-video där jag pratar om resan. Så oroa dig inte för det. Ja, ni får ha det så jättebra helt enkelt. Och det är jätteskönt att vara tillbaka. Ja, jag har saknat jättemycket att lägga videos. Och ja, ni får ha det så jättebra helt enkelt. Så hörs vi snart igen. Hejdå! But darling,